Ja, men hej på er. Alltså det är inte så att vi har glömt bort er. Fast vi inte har lagt ut någon film på länge, utan det är väl hellre det att nu är vi hemma. Och då blir det lite andra saker man gör. Och kanske inte alltid så kul att filma. Men vi har gjort lite olika saker under hösten. Fast det inte är direkt filmvänligt. Eller filmvänligt, det är kanske inte sånt som man direkt visar andra. Men lite grann ska ni få se. Alltså David och jag gör ju ganska mycket saker tillsammans. Och vi har en hel del gemensamma intressen. Och det gjorde också att vi startade den här kanalen. Det var ju för att visa lite grann hur vi reser. Och den absolut häftigaste resan vi gjorde, det var ju under ett år. När vi åkte till Sydafrika med våran VW-buss. Och den filmen finns faktiskt också här. Så om man kollar in på spellistor så hittar man. Och där har vi gjort lite filmer om resan. Ja, så titta gärna på det om ni tycker det är kul att se. Lite annorlunda filmer kanske än när man reser i Europa och så. Lite andra förhållanden och lite andra utmaningar. Men vet ni, allt gör vi inte ihop. Och jag tycker det är ganska viktigt också att man har sina egna intressen och sina egna vänner och så. Och när det gäller liksom intressen, förutom de gemensamma, så är de väldigt, väldigt olika, mina och David. Var det inte du som hade köpt en ny släpvagn? Den står här. Ja, men hallå? Ja, jättefin. Får du bygga om hela släpvagnen? Nej, jag bara fixar till den så han ska bli 100% perfekt. Okej. Ja, det blir väl något till slut som vi kan köra lite skrot på. Eller vi och vi. Ja, det kan vi göra. Det är ju du som kör skrotet. Ja, men kör bort skräpet. Det är du glad för, va? Ja, det är jag glad för. Absolut. Ja. Ja, det blir nog bra. Vad sa du, David? Ja, du förstår inte, men den är skattefri. Och om ett år så är den besiktningsfri också. Aha. Och den fyller ändå sin funktion? Jajamän. När du har lagat upp den. Ja, men det är snart klart. Ja. Härligt. Ja, jag vill göra riktigt för att den här skivan var så dåligt inlagd och det var liksom lite fel gjort. Så att Okej. jag byter ut några delar som har lite ruttnat på grund av det, va? Ja. Så egentligen så blir det ju inte så billigt om man nu skulle räkna alla arbetstimmar. Jag har så låg lön så att det kostar ingenting. Nej, just det. Så var det också. Ja. Mm. Jag är inte van att få mycket betalt så att... Nej. Ja. Just nu så är jag ute och går och är på väg på ett stickcafé. Jag går på stickcafé 2 gånger i veckan. Vilket jag tycker är jätteroligt. Det är ett kul sätt att träffas. Man träffar lite nya vänner och man träffar lite gamla vänner och så. Och till det ena stickcaféet så ska ni få se. Där stickar vi faktiskt och skickar till Ukraina. Vilket känns meningsfullt. För alltså jag har det jag behöver. Och jag kan faktiskt köpa det jag behöver. Men de som bor där och som lever under de förhållandena och nu när det är vinter så känns det jättefint att få vara med. Och sen skickar vi det med en hjälporganisation som har jobbat i många år mot Ukraina och som vi litar på. Sjöfåglarna som finns här, de har det ju bra än så länge. Men det är ganska tufft sen på vintern. För det ligger ju is här överallt. Det brukar vara något ställe vi... Ja, här på bänken så har östersjundarna radat upp sig på våren och sitter och njuter av solen och
Ja, en del kanske tycker att nu räcker det med vinter. Men man passar på att ta tillvara på den härliga solen. Jag hör väl vem som längtar till en annan säsong. Jag är som sagt inte så där jättevintermänniska, det har jag sagt förut också. Jag tycker det är fint och jag tycker att när snön kommer och den ligger och det är vitt och det är rent, då är det fräscht och det blir ljusare och finare. Men det behöver inte vara så lång period. I fjol började det redan i november, alltså den här tiden hade vi snö. Och låg ända till långt fram i april. Och det är för länge för mig. Men ja, alltså det mesta så klarar man ju av. Det vet man ju. Och det gäller ju att hitta liksom det som är positivt i det också. Så jag försöker. Ja, nu ska jag gå vidare till mitt stickcafé. Ja, nu har jag gått mina 5 kilometer och nu ska jag snart gå in här på kaféet. Idag är det jag och en som heter Karin som är lite ansvariga. Och vet ni vad? Då blir det kaffe ganska så snart. Alltså har man gått 5 kilometer så är man ganska sugen. Men häng med in så ska ni få se vad vi gör. Nu, för vi fick med kort varsel veta att det är dags att skicka för det ska gå en transport snart. I slutet på november och det ska skickas idag ner till kusten. Och är det inte snabba ryck och packa ihop kläderna i kartonger så kolla vilken prövning jag fick en torsdag. Ja, så här ser det ut varje vecka. Bordet fylls med massa saker man har stickat. Tröjor, sockar och vi stickar plädar som vi hjälps åt med och sticka en ruta var 20x20 och sen gör vi filtar utav det. Jättemycket fina grejer. Ja, prova. Jag har 20 sekunder på mig. Jag tror jag klarar det. En mask måste du klara. Det är vilken press. Ja, kommer jag ihåg. Man skulle ta den där. Och så runt. Nej, nu ska vi se. Runt. Vad sa du? Du får stanna kvar. Ja, den här. Nu ska vi se. In där. Så där. Så, och sen... Och så har du en tråd där bakom som du ska ha med dig i. Tråd bakom. Ja, sådär. Ja, jag tror vi får lämna tillbaka. Jag tror vi får komma tillbaka nästa vecka. Ja, vi gör så. Vi gör så. Tack så mycket. Det var svårt där. Ja, men det är det. Det är så. Ja, men... Sådär. Så man in i nästa här. Ja, alltså... Sådär. Jag har gett upp. Ja. Jag får träna lite Ja, mer. du får göra det. Ja. Martin, var jag sämre än dig? Han får vara med i fjol. Han är frivillig. Så här är det vi kommer upp. Så det är en sån ruta som du ska göra hemma. Ja. Och fortsätta göra den klar. Ja. Så får du vara med på en filt. Ja. Det blir väl bra. Då är vi klara. Ja, nu är jag på väg hem efter en mysig dag med sticktanterna. Det är alltid så kul att träffa alltså. Prata och sticka och ja, dela livet kan man säga. Men
Jag tänkte vi skulle visa på en sak som David och jag har gjort tillsammans också. Jag var initiativtagare, det kan man väl faktiskt lugnt erkänna. Men jag behövde honom också. Så att vi har hjälpts åt. Det blev bra, tycker vi. Jag tror faktiskt att David håller med mig. Även om han är ganska lågmäld med sina hurrarop. Men häng med ska ni få se hur det blir. Ja, men idag vet ni så var det faktiskt en sån där riktigt nödvändig liten roadtrip vi måste ta. Och lägg märke till mina ordval så kanske ni kan förstå och se vad resultatet blir av denna dag. Eller om det blir något resultat, det vet vi inte än. Alltså anonym kan man aldrig vara, det vet vi ju, men fick precis ett sms där det stod: har Julle semester? Jag mötte Afrikabussen. Ja. Vi kan verkligen inte göra något fuffens för vi är igenkända, tror jag, oavsett vilken bil vi åker med. Men vi har ju inget att dölja heller, inte ens idag. När vi är ute på en liten tur. Nu ska vi snart vara framme. Gällö är ju bara en liten ort. David sa nyss att han trodde inte ens han har varit här. Jag vet att jag har varit här. När jag jobbade så hade vi träffar här med andra integrationsenheter. Här går Sankt Olofsleden också, är det skyltat. Och Sankt Olofsleden, den går ju förbi där vi bor också. Undrar om hon är på väg på Sankt Olofsleden. Han hörde nog oss, för nu öppnades dörren. Ja. Det kan behövas nu. Jaha, inför vinterförvaring. Ja. Jag skulle uppskatta att den kanske är 4 år gammal. Ungefär. Det var det försäkringsbolaget bedömde. Lys där. Ja, då blev vi alltså med toastol till vårat lilla gemensamma projekt. Så vi får se hur det här blir nu då. Det är lite olika hantverk idag. Det här gjorde vi på morgonen och han fick mig upp ur sängen 7 på morgonen för att baka kakor. Nej, det var intresserad av mitt paket. Ja, han har fått paket med Early Bird i natt. Det här var det som kom med Early Bird. Får du demonstrera? Då tänder man så. Oj. Ja, det blir ljust. Det blir ljust. Och så gör jag så. Då slocknar det. Oj. Jag hälsar. Så, bara så. Jättebra. Smart. Och nu så håller vi på med, jag tror faktiskt att det är den sista lilla detaljen i vårat uppfräschade badrum. Eller det var en överdrift att säga badrum, en toalett i alla fall. Den har inte torkat riktigt. Den här. Hon är så på, du är så på liksom att allting ska ske nu. Det vill jag verkligen inte påstå. För hur länge har vi hållit på? Ja, och det men finns ju en viktig detalj. du kan ju inte vänta på att det är torrt ens. Så. Ja, men du trodde nog också att det var torrt. Ja, jag trodde det. Men det är lite kallt i garaget. Ja. Det är synd om mig. Så det här... Nu kan jag inte skruva i de här för då går de igenom. Ja, det är ju dumt. Men kan man inte fila av dem
Om de går igenom då. Ja, men är det så snyggt? Nej. Nej, jag ska ta lös dem och så ska jag Ta bort spetsen på. ja, Ja. ta av dem lite grann. Nu är alltså Och så den här. sista detaljen på plats. Det blir ju snyggt. Men hörru du, David, det är ju faktiskt inte sista detaljen. Vi har ju en jätteviktig detalj kvar. Det skiter vi. Ja, det gör vi. Ja, nu har det gått några dagar sedan sist och jag är ute på en härlig runda i finvädret. Och ja, ni kanske undrar, hur har det nu gått med den där släpvagnen som David höll på med? Jag vet inte vad, det undrar faktiskt jag med. Vi ska kolla, ska ni få se. Vad har hänt sen sist? Han sa faktiskt i förra filmen ni såg, så sa han att den är nästan klar. Men alltså jag tror att du har hållit på i en vecka efter det. Så vad nästan eller snart betyder för dig, det vet jag inte. Det sa jag igår, nästan klar. Nej, vännen. Ja, det var väl igår. Det var absolut inte igår. Det är för att du har lördag varje dag. Men så var det inte. Det här filmade jag för flera dagar sedan. Okay. Ja, vad säger ni? Inte var det så där väldigt stor skillnad sen första filmklippet för en vecka sedan. Alltså, det är säkert skillnad och det måste det ju nästan vara, för kan man tillbringa en vecka i garaget nästan hela dagarna så måste det ju vara någon skillnad. Men ja, blir den klar någon gång tror jag? Det är så fint här. Eller vad säger ni? Förresten har jag visat hur det blev när toaletten blev klar. Alltså, det fattades ju en viktig detalj. Jag trodde att hyllan var det sista, men det var ju en liten detalj till. Alltså den här höll jag nästan på att glömma. Så det är ju inte riktigt klart än. Så det blir ingen visning än. För den här måste på plats. Ja, aldrig får man vara glad en hel dag. Men ni ska få se, nu är det klart. Och sen var det ju den där släpvagnen då som har blivit som en följetong. Hur blev den när den blev klar? Och vad är det första vi gör efter den är besiktad? Vänta ska ni få se, ni ska få följa med en bit ut på landet. Ja, nu är vi på väg ut på landet. Och vi trodde ju att vi skulle ha släpvagnen med oss med lite skräp, men Inte skräp. Det var inget skräp vi ska med ut dit, utan det var reservdelar. okej. Ja, och som ni ser så. Släpvagnen är alltså besiktad och klar. Men vi vågar inte ta den idag för att det har ju snöat och vi vet inte
Om det överhuvudtaget går att köra ner på den lilla vägen, den sista biten. Vi får se det. Så vi har ingen vagn med oss idag. Nu har vi bara ett par hjulspår att följa. Så det är någon annan som har också försökt åka ner hit. Och nu beror det på. Nu är vi spårlöst försvunna. Nu är vi framme. Åh. Men nu ska vi gå ut, för nu ska vi faktiskt göra eld och vi ska dricka kaffe. Wow, det är skönt. Solen värmer. Droppa lite. Tack. Gott med macka med ost och gurka. Klickpepparkakor. Och de är suveräna. Jag är ingen kakbakare. Men de här... Men du har blivit det nu. Ja, lite. Jag måste ju. Fast du bakar ju också kakor, så vi får se. Det kanske blir några till kakor här innan jul. Ja, hörni, den här filmen som ni har sett nu, den har ju faktiskt haft lite blandat innehåll. Men jättekul att ni har varit med, eller hur? Alltså ibland känns det jättetjatigt att säga allt det här. Ni vet ju, vi vill ha en tumme upp gärna om ni tycker det har varit trevligt. Och prenumererar ni inte så gör det, det tycker vi är ännu trevligare. Och skriver ni kommentarer, då tycker vi det är jätteroligt. Så gör det om ni vill. Och så önskar vi er en trevlig december, en fin första advent som vi har på söndag och ta hand om varann. Var rädd om varann. Ha det bra och vi ses igen i nästa film. Hej då!